God morgon, ny dag, nya möjligheter. Klockan är strax innan 5 och det är alltså den 9 juni. Det är en sommardag, en tidig sådan. Jag tänker faktiskt läsa lite kort ur, jag vill gärna dela med mig av, jag gör ju inte det här för att jag tycker att det är så speciellt, för att då, det är inte därför jag gör det. Jag vill gärna dela med mig av, för att jag tycker det är viktigt att dela med mig av Guds levande ord. Och det är någonting som talar för mig i alla fall, eller som tilltalar mig, om man ska säga. Och jag tror och hoppas att det kan även göra så för dig. Att jag delar med mig av det som är gott, så att säga. Jag tror att det är gott, för att jag är ledd inte av mig själv, utan jag tror på Gud, jag tror på Jesus. Jag har den helige anden som uppenbarar sig i mig och är vägledd av honom att varje dag få göra hans vilja, Herrens vilja. Så att jag tror inte att det är bara... att det slödder, och det är det inte, utan jag vill gärna dela med mig av bibelord, och det kan vara viktiga saker som jag anser är för dagen, och jag delar och helar, höll jag på att säga, även i andra sammanhang, möten, och det är många som kommer efteråt och tycker att det var bra sagt saker och ting, och det tar jag inte äran åt mig själv, utan det är ju all ära och heder åt Kristus Jesus, min, vår Herre, frälsare och Gud, genom den helige anden och himmelske fader. Men någon måndag om detta. Jag läser allt det goda vi har i Kristus. Sommar. Och det är den 9 juni. Det handlar om mission i Europa. Och dagen som följer. Utsläck inte anden. Det står i första Thessalonikerbrevet 5:19. Reformationen hade ingen kraft och inget egentligt intresse för mission. Man hade nog med att försöka försvara och bevara det som vunnits. Luther menade ju också att den helige ande bara behövdes för att starta kyrkan. Eftersom den gode helige ande driver ut i tjänst, så fanns därför inte det drivet inom de protestantiska kyrkorna. De katolska jesuiterna däremot, med dess innovatör Ignatius av Loyola menar att de andliga nådegåvorna också fanns tillgängliga i nutid. Denna öppenhet för den heliga andes kraft var säkert en av anledningarna till att vi under reformationstidevarvet finner jesuiter ute på det öppnade världshaven för att sprida katolsk tro i Sydamerika och i Afrikas och Asiens kustområden. Protestantismens vaknade först för mission i och med pietismen och 1800-talsväckelsen. England, dåtidens stormakt, och sedan USA kom att bli starka nationer med stort engagemang för mission. Även de skandinaviska länderna kan vara stolta över sin missionshistoria. År 1866 sändes de första missionärerna från evangelistiska fosterlandsstiftelsen EFS ut till Eritrea. Lite kort emellan, det är ju den verksamheten som Santa Clara är under också, genom så att säga EFS mission. Tack för det, och många legendariska gestalter har skrivit in sig i missionshistorien. Må dessa gestalter få inspirera oss idag. Få inspirera oss idag. Varför inte? För tjänst kanske. I stort eller smått. I Guds rike. I Guds tjänst. Det var lite om detta. Månd om detta. Tanke idag. Det handlar om att den helige ande, det är missionens motor. Och då var så jag började med också den här stunden. Att utan en helig ande så blir det inte så mycket. Då blir det ju me, myself and I. Och det är inte så mycket intressant någonstans. I alla fall tycker inte jag det. Det är redan mycket av det i den här världen. Jag och mig och mitt. Yttre prestation och så vidare. Så att det är väl trevligt att vi kan mötas och vara tillsammans och växa tillsammans. Och glädjas åt varandra. Genom Kristus Jesus, vår Herre, frälsare och Gud. Var välsignad denna härliga morgon och denna dag. För det tänker jag, ha en god dag.